Hej och välkommen till HI-juristbyrån. Hej, jag är i behov av rådgivning. Absolut, vi kan hjälpa dig med det. Ska vi boka in en tid? Var finns ni någonstans? Karl Akrells gata 4 finns vi på. Nej, jag ser att det är ju i Stockholm och det är alldeles för långt ifrån mig. Men det är inget problem. Vi på HI-juristbyrå har erbjudit online-möten och konsultation under flera år. Och vi är tillgängliga på olika plattformar så att ni kan välja det kommunikationssätt som är mer bekvämt för er. Men jag har verkligen bråttom. Har ni ingen akuttid som jag kan få nu direkt? Vi har en tid om 2 timmar. Ska jag be min kollega ringa upp dig då? Tack snälla, det vore verkligen perfekt. Ja men vad bra. Tack snälla för att jag kunde få en tid så snabbt. Varsågod. Berätta gärna för mig hur jag kan hjälpa dig.